Ja, då har jag ju utlovat att jag ska säga någonting lite kort om de regler som finns i 2022 års konsumentköplag som gäller eh, när en konsument betalar för ett digitalt innehåll eller digitala tjänster och de här, det här innehållet eller tjänsten inte är inkluderat i en lös sak, alltså en, en typisk pryl, en, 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 en mobiltelefon till exempel. Utan att det är ett självständigt digitalt innehåll eller en självständig digital tjänst. Och jag ska inte gå in på så mycket detaljer här utan vi konstaterar att det finns ett särskilt kapitel i konsumentköplag som vi kommer titta byta lite på. Och så får ni kanske eventuellt jobba lite mer på egen hand med det här om det är, det, om det är just detta ni har ett bekymmer med. Men lite ska jag relatera lite grann kring, till de regler som finns kring fel, till exempel på en vara, som, alltså, till fel på en vara, alltså eh, när felet som, som vi har köpt finns i en, i en lös sak, en fysisk produkt. Eh, lite repetition av begreppen, då är det så här att digitalt innehåll det betyder, och här har jag fått titta i propositionen då, förarbetet till, till den här lagen för att förstå det här för det står inte i lagen. Eh, datorprogram, appar, digitala spel, e-böcker samt video och ljudfiler. Jag hade glömt ett litet kommatecken där, så får du ha. Så om jag som konsument betalar en näringsidkare för ett datorprogram eller en e-bok eller en ljudfil, jag köper en MP3-fil eller någonting sånt. Då är det ett köp av digitalt innehåll. Jag har betalat för digitalt innehåll. Och då gäller det här som vi ska prata om nu. Eller det jag har betalat för är en digital tjänst. Och där, återigen då, i propositionen så framgår det då att det kan vara en streamingtjänst. Här köper jag liksom själva ljudfilen, betalar jag för. Här betalar jag för rätten att streama motsvarande ljudfil till exempel. Eh, här köper jag ett digitalt spel. Här betalar jag för att spela ett online-spel. Jag betalar någon slags prenumeration för att ha rätt att spela ett online-spel. Vad gäller sociala medier har jag inte riktigt koll på vad som kan vara fel till exempel, men det kan vi lära oss längre fram kanske. Ett webbaserat e-postsystem skulle också kunna vara så här. Eller olika former av molnbaserade tjänster, lagring till exempel i, i moln. Skulle kunna eh, omfattas av det som kallas för digitala tjänster också. Eh, och De här reglerna som vi ska titta på då gäller då när näringsidkare mot betalning tillhandahåller ovanstående och detta då inte är inkluderat eh, i en lös sak. Är det så att det, det jag har köpt är en lös sak där det finns datorprogram inkluderade? Då gäller de bestämmelser vi har tittat på innan kopplat till till exempel dröjsmål och fel på vara. Här tittar vi då på, på där det jag har betalt för är helt fristående från en, en pryl, från en lös sak. Eller rättare sagt sådär, de är ju inkluderade i på så sätt att datorprogrammet finns ju i en, en dator. Men om jag... Om jag inte köper dataprogrammet tillsammans med att jag köper prylen dator, då, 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 är det liksom inte, eh, då är det inte fel på varan, datorn, om dataprogrammet är trasigt. Utan då har jag köpt dataprogrammet som en fristående eh, digitalt innehåll och då får jag titta på andra bestämmelser, alltså de som kommer här nu. Och de finns i nionde kapitlet och väldigt kort ska vi då säga och någonting om dröjsmål. När ett dröjsmål uppstår, det regleras i nionde kapitlets första till andra paragraf. Vi kan titta väldigt kort på det strax. Påföljderna ska vi lära oss, det är, är samma som för eh, när det är dröjsmål vid leverans av eh, lös sak. Eh, så de behöver vi inte repetera igen utan det kan ni gå och titta på eh, här. Eh, men om vi går till nionde kapitlet så ska vi se om vi kan bringa någon som helst slags klarhet i det här. Det är ganska snåriga bestämmelser. Eh, om tiden för tillhandahållande av digitalt innehåll eller den digitala tjänsten inte följer av avtalet så ska tillhandahållandet ske utan onödigt dröjsmål. Bara som ett litet nedslag i hur man, hur man resonerar här så kan ni titta mer själva sen. Om det är så att vi inte har bestämt då ska det vara, vi ska få tillgång till det här utan onödigt dröjsmål. Betyder i praktiken typ så fort som möjligt. Eh, sen finns det mycket tekniska bestämmelser som ni får gråta ner i själva om ni vill. Här. Eh, när, eh, här i andra paragrafen så har vi vidare bestämmelser om, om näringsidkarens dröjsmål när det uppstår då. Eh, de är i dröjsmål eh, att den in, när, när den då inte tillhandahålls enligt nionde kapitlets första paragraf. Så här har vi när ska det tillhandahållas. Här har vi konstaterandet att det är dröjsmål om det inte kon till andra hålls enlighet med det här. Ja, det var lite nedslag i det såklart. Då, kan ni titta mer på själva om ni vill. Vad gäller fel finns det också bestämmelser. Vi tittade mycket på fel kopplat till eh, varor, alltså lösa saker, med eller utan digitalt innehåll, och digitala tjänster. Eh, här gäller det då när det är fel på bara det digitala innehållet eller den digitala tjänsten som vi alltså inte har köpt i relation med en lös sak. Eh, där har vi också då i nionde kapitlet, fjärde till sjätte paragraferna framgår det bestämmelser om fel och ansvar för fel regleras i sjunde till nionde. Vi pratar om ansvar för fel eh, även vad gäller varorna eh, nyligen där. Och påföljderna finns också reglerade här. De är i stort sett samma som för eh, fel på vara men inte riktigt. Det finns vissa skillnader till exempel vad gäller avhjälpande och omleverans. Här. Vi tittar lite snabbt bara på något nedslag här i felbestämmelserna också. 9.4 här, vilka krav som ställs för att en vara ska vara felaktig då. Eh, och så räknas det upp då. Eh, lite olika förutsättningar för när det kan vara fel. Eh, här till exempel i femte paragrafen, ett digitalt innehåll eller en digital tjänst ska tillhandahållas i den senaste versionen som fanns tillgänglig när avtalet ingicks om man inte är avtalat något särskilt annat. Så finns det ett, ett uppdaterat, en uppdaterad version av datorprogrammet, alltså det digitala innehållet jag köper, så ska jag få den. Jag ska inte få den som gällde för två år sedan. Som ett exempel. Sen hade vi lite om näringsidkans ansvar för fel. Det motsvarar då det här med, med tankarna om ursprungligt fel i, när man köper en vara tillhandahållandet använder man ordet här istället för avlämnande som man pratar om i, när det handlar om vara. Men hörni, mer än så där hade jag faktiskt inte tänkt säga om tillhandahållande av digitalt innehåll och digitala tjänster utan fokus för den här föreläsningsserien har varit eh, köp av varor med eller utan digitalt innehåll, och digitala tjänster. Yes. Tack för det då. Hej!